det där var ju roligt. Det går upp och ner, eller hur? Den här grisen med kavaj är ju verkligen bra på parkour. Men så är det jag som är så fruktansvärt dålig! Nej! Jag är på den här sista. Åh! Why? Please say why I am so bad at this. I am bad. Det var femte testet. Men wow, sluta ringa, jag satt mig på större. Gör det här. Wow, vad många! Stör dig! Okay. Ja, det där var snyggt. Men rövhål! Tack vare var det han som ringde mig. Så han gillar korv. Glitch eller bugg? Det var det som hände, för han drog in så fort jag tyckte. Why am I so bad at this? Obsidian överallt. Varför kunde man inte haft bedrock överallt istället? Power! Yes! Yes! Mm! Det är på redstone jump, så nu vet vi att människor kan hoppa på redstone. Vad var det som var nästa test? Du har nu klarat hälften av detta test. I detta test så får du styra minecart från början till slut. Så är det redan, nu kör vi. Sätt spawn. I början. Ska vi se här. Den ska inte åka ut i lavan. Den tycker man inte å. Inte ut i lavan. Nu ska vi se här. Den ska gå. Inte det hållet. Så här ska man ändra. Så ska den gå. Jag är faktiskt ganska bra på sådär med spakar och sånt. Den ska gå dit. Ska den gå dit. Så. Nu ska den åka. Så. Nu ska den åka. Nej, det var fel. Detta är fel håll. Så den ska åka så. Nu ska den åka... Nope. Hit. Fel. Då ska vi byta den. Nej, det var rätt. Vänta, va? Som tur är så ska man inte dit. Och oj. Okej, nu ska vi se om detta går. Början. Åker den. Åker. In där. In här. Det är precis att detta går ju. Ja, det där var ju väldigt svårt. Bra jobbat. Det där var nästan den enklaste hittills. När kom häxor till MC?
vet inte sånt här. Visa på den. Den? Ja, men man måste ändå... Fråga två. När kom piston till Minecraft? Jag spelar inte då! Den var det väl? Jag spelar inte Minecraft då. Fråga tre. I vilken uppdatering kom Hunger Bar? Din Hunger Bar. Va? Den kom 1.8 ju. Och här har vi en sista. Hur långt går en redstone-signal? 15. Den måste man kunna. Då är den första fel då. Det var, de kom i 1.5 så. Nej. Då var det där då. Här, dörren var öppen. Bugg. Du är väldigt... Du är duktig. Väldigt duktig. Så nu är det bara 3 test va? Så är du redo? För det är testen. Bra, nu kör vi. Det var någon som skrev någonting med. Fuck it! I detta test ska du hoppa över lavan för att vi... gå här om du är feg eller om du inte kan klara det. Okej. Okay. Men jag är suger på sånt här. Ja, detta! Det där är ju superduper trevligt. Här måste man verkligen stå här och vänta på liv. Jag har klarat sån här parkour förut. Du vet, helvete sämt. Men då var jag sur. Då var jag ännu sämre på parkour än vad jag nu. Yes. Okej, okay, jag ser utgången. Shhh. 30 minuter har jag spelat in, men det... Åh, oh, vad nära jag var på det där! Åh, oh, fy fan! Jag tar lite godisbit. Det är här liksom. Jag är flera, men... Ja, ja. Så. Fan om jag dör nu! Stackar det peaceful man har på här. Okej. I stoppet och det är 1, 2, det är 4 block och det här hoppet ska gå att klara utan att trötta lavan. Ha! Okej, jag klarar inte men vi klarar testet. Nej, hörru, trodde jag inte skulle dö på direkten. Men nu är det nästan sista testet. 2 till så får du åka hem. Nej, varför gör du så här mot mig? Varför gör du så här mot mina... Nej! Det är mitt folk. Sätt på lätt med dem i svårighetsgrad. Fuck it! Tryck på knappen för att spana skelett. Och den blir bara skjut på skeletten. När skeletten dör så bör dörren öppnas. Om det inte gör så tryck på knappen igen och pröva om denna sak. PS. Annars kan redstone vara trasig. Okej. Okay. Om vi håller på för länge så är redstone trasig. Så nu spana skelett. Va? Va? Träffar jag? Jag vill döda detta skelett. Det där måste ha varit en bugg. Ännu en träff. Jag träffade till den första skottet. Ta tillbaka till Fredrik för... Jag vet inte om jag träffar. Det där var buggigt. Nu... Du är nu på det sista testet. Och hur länge har jag spelat in? 30 minuter bara. I detta testet så ska vi se, men... Så du kommer att få 5 frågor du ska svara på. Är du redo för det sista testet? Bra, då kör vi. Vad var det sista första testet? Parkour.
Hur många frågor var det i test 7? 4. Hur många straffor finns det? Åh, jag kollade på hur många straffor det fanns! Fuck. Vi gissar på 3. Fan. Jag misslyckades. Fan, det här försvinner jag fan ifrån. Nej, nu fuskar jag. Jag orkar inte göra om det. Finns det ingen spawnpoint här? Och sen dör den. Och där! Tack! Så. Parkour. Hur många test var det? 20. Nu ska det fanns bara ett straff i mig. Vad fan tänker jag med? Vad var... Vi säger att det var döda monster. Yes, det var rätt! Och sista frågan. I Red som Jump fanns det olika nivåer. Hur många? 3! Yes! Yes! Vi klarade testet! Grattis klara mappen! Mappen är gjord av Powergurkan. Mitt YouTube-namn är Powergurkan1. Ge gärna ett betyg från 1 till 10 på ditt eget forum. Om du filmar in detta till YouTube så lägg gärna min kanal och download till mappen nere i beskrivningen. Men mappen är inte slut än. Om du har klarat alla testrum så bör dörren bakom denna vägg vara öppen. Och det är ett bonusrum, mer info bakom denna vägg. Det tog 10-15 timmar för att bygga mappen. Jävlar. Om en lampa lyser betyder det att du har klarat det rummet. Om en lampa är släckt så har du inte klarat det. Om alla lampor lyser så kan du gå in i bonusrummet. Mm. Så Powergurkan 1, om ni vill kolla in han. Och här har vi. Vad gör du här? Det ringer att du ska vara här. Men nu vet du vad det i alla fall vem jag är och hur jag ser ut. Men trodde du verkligen att du skulle få åka hem efter detta? Du vet för mycket om oss och vi måste döda dig. Vi gjorde detta tester för att se hur starka ni människor var. Vi kommer till denna planet för att ta över den. Men tyvärr måste vi ge oss av eftersom du klarade alla tester. Men vi måste fortfarande döda dig. Då vet vi fortfarande. Tack! Hej! Fuck. Grattis, du har nu klarat mappen i 100%. Så vi dog inte! Yay! Och självklart, när man har klarat en mapp. Hihi. Så ska man slå sönder taket som slutar lite i. Och så spränger man skiten! Så jag tog mappen ut. Helt väldigt snyggt bud. Väldigt vad stor den var. Vi tar lite TNT. Hej. Jag ska... Jag har förresten HD texture packet. Default HD texture pack om ni undrar. Så nu springer vi upp den här skiten! Hihihi. Här är man har klarat av allting. Jag klarar precis alla rum som inte Filip Winter och Froxasur gjorde, men de orkar ju inte. Så! Här sprängs man! Boom! Bim! Boom! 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 Bam! Boom! Bim! Bam! Boom! Bam! Bim! Bam! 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 Ja.
Så springer vi här. Grisen är elak. Evil. Evil. Evil pigman. Det är förresten första gången jag använder detta skinnet också. Ja. Så. Yes. Nu kör vi. Det sista springs. Så vi ses i nästa video. Så. Oops. Så vi ses i nästa video. Så hej då. Bye. Och ni får se hur det ser ut med allting har sprängt sig. Hej då. Bye.